Här befinner jag mig i det vackra soliga Bergen. Men värmen kommer inte bara från solen, utan från befolkningen som är väldigt... Helvete svenska. Ja, i kvällens nöt är vi på jakt efter en fisk. Och det är precis vad jag också är just nu. Den har trasslat. Så, vi försöker igen här. Och långt ut! Oj, den har fastnat i ballarna. Karin! Aj! Men gör någonting för... Den är... Nu har jag förflyttat mig till den marina miljön här i Bergen, närmare bestämt till akvariet. Och här på akvariet kan man komma i kontakt med havets alla märkliga varelser, som den här gento-pingvinen. Den här tiljen här har den... Oj, ett litet... Titta, här är något helt unikt. Ett ägg som de har ruvat på. Det är väldigt sällan som de i den här miljön kan få till ett ägg överhuvudtaget. Ja, den är... Det blev äggtodd, ja, den här. Det är ditt ägg, det. Ja, vi bryter här. Jag ring till föreståndaren så får ersätta. Ja, nu kanske ni undrar varför jag har klätt ut mig på de här konstiga kläderna. Jo, det är för att vi ska ta oss tillbaka till den tiden då den här praktfulla byggnaden bakom här blev uppförd, nämligen 1150. Men 1992, ja, då blev faktiskt Fantos kyrka satt i brand av en norsk satanist. Men 1997, ja, då blev kyrkan återigen uppbyggd i sitt originalskick. Det har gått genom foten här i... Jo, som en liten avslutning på den här rundvandringen så tänkte jag faktiskt bjuda på en liten sån här salut. Håll undan där nu så att... Jo! Och med dessa vill jag önska alla en riktigt, riktigt god jul. Men inte nog med det, vi ska ta och... Va? Ja, nej, det är ingen fara, det är bara ett ljus. Tänd lite ljus här och ägna en liten tanke till de människor i världen som inte har det så lätt. Va? Ja, ja. Nu när vi är på sån här helig plats. Karin! Starta bilen där uppe för det börjar brinna i kyrkan. Kvällens nöt, vad heter den typ av kyrka som brinner här bakom mig? 9 bokstäver. Starta bilen, Karin!